Ja, bra gjort. Och så kommer skottet och vilket mål! Det är 2-0 för Piteå. Pauline Hammarlund med drömmål. Det bara smäller till ribba in när Hammarlund drar till. Mål nummer 15 den här säsongen. Det kommer överraskande. Hon gör det bra när hon vänder bort sin försvarare. Och Söberg är inte med. Ja, det där är en spelare med självförtroende, Pauline Hammarlund. Vilken träff hon får.